Du, Pia. Kan vi inte sluta fred nu? Hela sommaren är det som händer. Förpestat till år. Kan vi inte glömma? Så en sked till. Så. Det är bara du som betyder någonting för mig. En sån duktig flicka. Hur länge ska du hålla på att straffa mig så här? Oj, oj, oj. Du. Så tar vi en stor sked för mamma. Pia, du kan väl tala till mig i alla fall. Men pappa ger vi ingen. En till sjuan och en till elvan. Lisa! Vad är det? Vadå, vad är det? Ingenting. Hej! John. Jag vill inte att vi ska vara ovänner. Du förstår väl att hon hade gjort abort i alla fall? Om inte jag hade hjälpt henne så hade ju någon annan gjort det. Det var ju det bästa hon kunde göra. Vad vet du om det? Nej, ingenting. Nej. Men Lisa vet. Kan du inte fatta att vi har det bra nu? Att det som hände var en tillfällighet. Nu är Lisa tillbaka och allt är som förr. Är vi vänner? Det är inte så farligt. Jag är bara så trött. Ja, men vad sa läkaren då? Egentligen? Va? Att jag har högt blodtryck. Att jag är äggvita. Och att jag ska vila så mycket som möjligt. Lotta, jag borde inte åka på den här turnén. Jag borde vara kvar här hemma hos dig. Jag är inte sjuk. Jag är med barn. Det är klart att du ska åka. Ja, men du stannar här. Vi får inte ta några risker nu. Mm. Mm. Nå? No. Bra. Jävligt bra. Men inte lite väl tufft? Jaså? Ja, ska vi vara ärliga så har ju faktiskt åklagaren rätt. Det vi har det är inga bevis, men du behandlar som det vore det. För mig är det bevis. Ja, för dig. Men du kan inte både vara åklagare och domare på samma gång. Kan jag väl? Jag är ju journalist. Ja, en sak är säker. Publicerar du det här, Eva-Lena, kommer det bli ett helvetes liv. Det var liksom det som var meningen. Ja, Gertrud har ju bett mig ta hand om katalogen. Ja, jag hörde. Det var kul, Kotten. Va? Ja, det krävs ju lite nytänkande, förstår du. Man kan inte bara köra vidare i samma gamla ljusspår. Det passar dig, Isra. Det passar dig. Nej, man måste förnya sortimentet. Ja. Ja, jag har redan fört in strumpor och korsetter. Fört in? I katalogen. Yes. Ja. Hör du, jag tänkte fråga dig så här. Jag vet inte hur man ska säga, men... Jag tänkte om du kunde bli min rådgivare. Konsult. Ja. Ska vi titta vad de andra har här? Ja, kan jämföra här. Det finns ju mycket. Golvbyxor. Lockar och porslin, verktygslåga. Luftgevär, sågar. Dammsugare, symaskin. Fantastiskt verktygslåga. Oj, med grejer. Man kan sälja allting. Eller hitta något som... Jaktknivar. Pruttkuddar. Går som smör i solsken på Buttricks. Pruttkuddar? Mm. Ja. Det kan de köpa där, tycker jag. Gökur. Men det är såna här elektriska apparater. Elektriska apparater. Nej, det skulle Gertrud aldrig gå med på. Det är klass på henne, förstår du. Ja. Verklig klass. Ja. Elektriska apparater.
Det här kommer att gå åt helvete. Nej då, det kommer att gå så bra så. Vad händer? Så Ida. Hur är det med dig och Lennart nu för tiden då? Sådär. Du har inte förlåtit honom? Ja, den där är vacker. Den skulle jag köpa om jag hade råd. Det har du inte. Anita! Anita! Du blir väl redigerad från scenskolan nu? Nej, men du, det är faktiskt jobbare än jag trodde. Så, ska jag hjälpa dig med något? Var mitt moraliska stöd? Ja. Hur ser det ut där ute? Ja, du, jag kollar. Kristina? Du, en kaffa till här. Du ska också ha en kaffa. Gå till henne. Så. Är det många? Ja, du, det är fullsatt. Åh, herregud. Jo, det gör du visst. Kom igen nu. Så, så. Ja, nu kör vi. Mina damer och herrar, hjärtligt välkomna till den här presentationen av Pia Designs nya kollektion. Optiska synvillor och strängt svartvita mönster, lek med vetenskapliga teckningar och diagram, det är oppmodet. Tidigare har konstnärerna inlett detta formspel, nu är det alltså modets tur. Mary Quant lanserade för något år sedan de kortkorta kjolarna. Nu gör hon upp till högsta mode. Den unga Chelsea-gruppen med namn som Roger Nelson och John Bates har skapat kläder som lett till en revolution i det annars så traditionella mode-England. Vindarna från Chelsea och Carnaby Street blåser över hela världen. Materialen är framförallt jersey och ylle och naturligtvis plast. Accessoarerna matchas effektfullt till plaggen och fantasin flödar. Det gäller att inte tveka för ett ögonblick. Ubåtsjakt på allvar blir det i början av oktober under militära övningar på västkusten. Den 5 oktober avfyras varningsskott mot undervattensfarkost vid Vinga. Och den 25 samma månad sätts sjunkbomber in mot främmande ubåt, dock utan officiellt känt resultat. Filmatiseringen av Knut Hamsuns Svält blir en stor framgång för Per Oskarsson, som vid Cannesfestivalen får pris för bästa skådespelarprestation. Du, jag skulle göra allt för att hjälpa dig, men tyvärr, jag har inte plats för flera gubbar här. Ja, men vi ska ju naturligtvis betala ett marknadsmässigt pris. Betala? Vadå vi? Sjölanders postorderfirma. Jag håller numera i deras katalog. Jag tänkte du skulle komma in med en offert. Jaha. Ja. Vår katalog. Fyrfärg. Jaha, hur stor upplaga då? 125 000. Ja, jag kom till dig först. Ja, för gammal vänskaps skull. Ja, det ska vi kunna ordna. Jag har många gånger tänkt att du vet. Fan att allting ska vara så krångligt, va? Det ordnar sig. Det här är förra året. Okej, ska vi titta på det? Vi tittar på det.